Hur stor rabatt får man då på smycken? Ja, vill titta vad som står här. Smycken det är alltså 0,7 multiplicerat med priset. 0,7 här, det är en förändringsfaktor. Så vi tittar på den. 0,7 det är samma som 70 procent. Och 70 procent minus 100 procent när vi gör om från förändringsfaktor till Procentuell förändring, det är alltså minus 30 procent. Minustecknet talar om att det är en minskning och 30 procent säger att minskningen är 30 procent. Så svar. Rabatten på smycken är 30 procent.